Nothing's ever what we expect, but they keep asking where we're going next. All we're chasing is the sunset. Got my mind on you. Doesn't matter where we are. Goes down. Hey.
Johan, jag hoppas du är nöjd på mig nu. Jag fiskade med din fluga, tog precis en halv. Och tappade ner den i vattnet igen. Och så gick lidan av, så jag tappade den. Så du får binda ny åt mig. Sitter vi i kåtan uppe i Lainio, där den går och börjar. I krysset, ja. Och hur har det gått för dig, Emil? För mig har det gått bra. Vad har hänt då? Vi har fått lite harr och tappat en stor lax. Inte illa. Som en vis man skulle ha sagt. Ja. Hur stor kan den varit? Ingen uppskattad vikt, men det kändes som en hästspark i armen. Ja. Far, det har varit fantastiskt. Vi har ju faktiskt haft... Vi har ju bara åkt hit för 5 dagars fiske nu. Landat i krysset och faktiskt gått upp till Glory Hole och Mattias Hole och fiskat där. Fått inte alls lika stora harrar som vi är vana vid. Men däremot så har vi alla fått harrar som har varit över kilot eller på kilot. Mitt fiske, det har faktiskt, jag tyckte harrfisket uppe i Glory Hole och det här, det var, Glory Hole var helt tomt. Mattias Hole var bra, det fick ju ni bra. Jag har plockat mina kiloharrar nere vid Lainio, men vänta ett tag nu ska vi stanna upp allt. Hela sekvensen blir, Anders har tagit en lax idag. Ja. Jag har också tappat en lax tidigare. De andra känningarna som jag trott har varit lax, det har alltså varit... Harr. Men jag har faktiskt fått en jättefin lax idag på 3,5-4 kilo någonstans däremellan. Som jag fortfarande tycker grabbarna för så mycket jag kan. Ja. Och vi har en dag kvar. Imorgon hämtar helikoptern när klockan är 4. Ja. Och jag tappade en lax första dagen på cirka 6 kilo, tror jag. Ja, vänta nu Mattis. Nu var det så här att han startade hela den här sekvensen med och tappa en lax, en silverfärgad lax, en stor på cirka 6 kilo. Vi trodde ju lite på det här då, eller hur pojkar? Ja. Vi trodde ju verkligen att det här kommer ju att bli någonting alldeles extra. Ja. Sen har vi dönat på med spöna som dårar. Ja. Ja.